Karlstads kommuns grönröda styre har beslutat om ett julinitiativ för att ge barnfamiljer med försörjningsstöd en extra julpeng på 500 kronor per barn. Pengarna kommer automatiskt att betalas ut innan jul genom den ordinarie utbetalningen. Och dessutom så avsätter kommunen ett extra anslag på 200 000 kronor till följande föreningar för att hjälpa dem att till exempel ordna julluncher och julklappar. Vi på kommunstyrelsen på tisdag nästa vecka kommer att lägga två initiativ. Det ena handlar om att de familjer som uppbär försörjningsstöd där det finns barn, att de kommer att vid utbetalningen nu i december få 500 kronor extra per barn för att kunna använda till en god jul helt enkelt, julklappar eller mat. Det är ett initiativ som vi gjorde förra året och som vi har fått en hel del vittnesmål om att det var det som faktiskt bidrog till att man kunde ge sina barn julklappar till exempel. Det är därför ni gör det? Det är därför vi gör det. Vi ser ju att det är många människor som har det svårt och tufft i dessa tider. Och då tycker vi att det här är ett viktigt initiativ. Det är inte bara det, det är ett nytt stöd också. Ja, utöver det så lägger vi också ett initiativ om att ge stöd till en del föreningar och organisationer som har verksamhet för människor som lever i utsatthet till exempel. Och för att de också ska kunna bidra till en god jul i samvaro med andra, att erbjuda en jullunch eller en julfest eller julklappar. Hur ser det ut för utsatta familjer och personer i Karlstad kommun? Ja, men vi vet att det är många familjer och barnfamiljer som har det tufft just nu. Och det beror ju delvis på att vi har haft en pandemi som naturligtvis gjorde att de som redan innan hade det tufft fick det tuffare. Och nu har vi också en ekonomisk kris som är väldigt utmanande. Det finns alltid människor som har det svårt i samhället, men när samhället också drabbas av den här typen av kriser så blir det extra tufft. Och ett nytt stöd idag för 200 000 kronor? Ja, 200 000 till föreningar för att göra en godare jul genom att erbjuda julluncher och julklappar och julfiranden. Men vi väljer ju också att ge ett riktat stöd till barnfamiljer som har försörjningsstöd där vi ger 500 kronor extra per barn för att göra julen lite trevligare. Vilka organisationer är det då som får ta del av de här extra pengarna i år? Ja, det är några av de organisationerna som vi redan idag har ett upparbetat samarbete med för att vi ska kunna veta att de klarar av att leverera ut jullunch och julklappar och skapa julfiranden och så. Och det är bland annat RIA till exempel, Stadsmissionen, Matbanken, Alla kvinnors hus. Men också en kanske lite mindre känd förening som heter BUFF som riktar sig till barn vars föräldrar sitter i fängelse. De extra pengarna till föreningarna är mycket välkomna, då behoven ökar hela tiden, enligt Karlstads kyrkliga stadsmission, som kommer att bli tilldelade 50 000 kronor. Vi ska köpa julmat och julklappar och försöka sätta in guldkant på tillvaron för de som inte har själv. Hur ser det ut på stadsmissionen en vanlig dag? Ja, det är så mycket folk så det finns hur mycket hål som helst, just ekonomiskt att stappa i. Va? Så att, det är alla möjliga människor här. Pensionärer som kanske inte har det så gott ställt, rehabiliterade missbrukare, aktiva missbrukare, olika nationer, nationaliteter, hemlösa, sådana som har hemmer ändå knapert. Så det är väldigt brett. Och vad hjälper ni till med? Ja, för det första så är det ju, och det som är viktigast för mig här är ju mötet med människor. Att människor som normalt sett kanske inte skulle mötas annars träffas. Det kan sitta en gammal pensionärstant och prata med en aktiv missbrukare. Det blir helt andra samtalsämnen. Sen är det ju liksom att de får mat och kläder och en gemenskap. Och även om en pensionär till exempel kanske har precis att gå runt. Du kan komma möjlighet att få mat här lite billigare. Så kanske vi kan undra sig att gå till hårfrisörska eller göra något annat lite guldkant. Så. Och då behoven har ökat under åren eller? Det ökar för varje månad tycker jag. Mer och mer folk. Och det ser ut så i samhället idag.
Och de som inte har, de får ingenting heller. Så är det. En hård verklighet. Berätta om er verksamhet. Ja, vi är ju då en öppen verksamhet inom hela människans organisation. Och vi är då en ekumenisk verksamhet som är öppet 6 dagar i veckan här. 5 vardagar och söndagarna är då kyrkorna runt omkring och har öppet här under dagen. Hit kan människor komma och som lever i utsatthet. Vi jobbar med en målgrupp, människor som lever i missbruk eller kommit ur missbruk, hemlöshet och ja, psykisk ohälsa, samsjuklighet. Och just för dagen så har vi ett besöksantal mellan 70 och 90 som kommer, upp till 100 ibland. Och nu har ju kommunen beslutat om en extra julpeng kan man säga då, på 70 000 kronor för er del. Vad tycker du om det? Ja, det är helt fantastiskt. Och inte minst för de här människor som lever i ekonomisk utsatthet. Att kunna nu ha möjligheten att ge det här lilla extra som vi egentligen alla vill ha på julbordet betyder ju otroligt mycket. Så att det är en stor glädje. Helt fantastiskt av kommunen att göra så här. Och jag tycker kommunen stöttar på många plan. Och det här är ju en del av det också då, det här extra stödet. Och ni delar ut matkassar och ni ska göra det alldeles strax här. Hur mycket matkassar delar ni ut? Ja, vi brukar dela ut då ett 70 upp till 100 matkassor. Det ökar ju på naturligtvis och nu tack vare det här stödet så kan vi öka på ännu mer. Vi har ju delat ut under hela hösten en dag i veckan på fredagar då. Men det här möjliggör nu att vi kan göra det här extra, mer matkassor men också kunna ge lite extra stöd inför julen. Jag vet ju att många är oroliga nu av våra besökare hur de ska få ihop julen och inte minst det här med julklappar till barn och barnbarn och så här. Alltså det, så kommer det bli med det bidraget kommer det, ja, möjliggör det.